Tack. Nästa frågeställare är Julia Kronlid, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, herr talman. Det är Socialdemokraterna som bär ansvaret till att ha ingått ett militärt samarbetsavtal med Saudiarabien. Detta avtal, förkortat MOU, öppnar upp för ett militärt samarbete med Saudiarabien i frågor som rör bland annat utrustning och system för stridsledning, signalspaning, deltagande i kurser och utbyte ingenjörsmässig expertis. Herr talman, på vilket sätt menar statsminister Stefan Löfven att Sverige har något att vinna på en fortsättning av den typen av samarbete med en diktatur som ligger långt ifrån Sveriges syn på demokrati och mänskliga rättigheter? När avtalet nu löper ut i oktober 2015 anser vi att regeringen skyndsamt bevarslar Saudiarabien av ett avslut innan det är för sent. Herr talman, det har också förekommit uppgifter om att statsministern ställer sig tveksam till en omförhandling och avslut på grund av att detta skulle kunna försämra Sveriges chans till en plats i FN:s säkerhetsråd. Min fråga till statsminister Stefan Löfven är också om kandidaturen till säkerhetsrådet ska få ske på vilket smutsigt pris som helst. Ska Sverige verkligen ta en plats i ett råd som ska försvara mänskliga rättigheter med stöd tack. Av länder som kraftigt bryter mot dessa? Statsministern har ordet. Ja, herr talman, tack så mycket. FNs säkerhetsråd har ingenting med detta att göra. Jag har sagt det förr i den här kammaren. Läs inte och tro inte allt som står i kvällstidningen, för det är inte sant. Säkerhetsrådet har inte ett dugg med detta att göra. Vi har varit överens brett över partigränsen att vi ska söka en plats i säkerhetsrådet. Det gjordes 2004 under den dåvarande socialdemokratiska regeringen i bred överenskommelse med många andra partier. Då var Sverigedemokraterna inte där, och jag vet inte om Sverigedemokraterna är intresserade av säkerhetsrådsplats. Vi är det. Och jag kan säga att det är många länder som tycker att det vore bra om Sverige också blev ledamot. Det har ingenting med Saudiarabien att göra överhuvudtaget. Avtalet tror jag löper ut något tidigare än vad Julia Kronlid sa. Men det är så att när en sån här sak ska förändras så ska det göras det på ett riktigt sätt. Och den ska därför beredas i regeringskansliet. Den beredningen pågår. Och sen återkommer vi med hur slutsatsen blir. Tack. Jag har sagt det förr i den här kammaren. Läs inte och tro inte allt som står i kvällstidningen, för det är inte sant. Jag har sagt det förr i den här kammaren. Läs inte och tro inte allt som står i kvällstidningen, för det är inte sant.